Papegojan Goya satt i ett träd med sina två bästa vänner från barndomen. Idag ska jag visa er något ni aldrig tidigare sett, sa han. Han började grimasera och spänna olika kroppsdelar. Och till slut hände något makalöst. Gojans gula bröst ändrade färg. Wow! Hur lyckades du med det? Frågade ena vännen. Det vill ni bra gärna veta, va? Sa Goya. Men inte tänker jag berätta, inte. Och ända sedan den dagen har Gojan hållit sin hemlighet för sig själv.